Filip Hammars pappa vägrar ta medicinen. Nya hälsobeskedet. Insett att. Lars Hammar blev stjärna över en natt i Filip och Fredriks film Den sista resan, men hälsan blev trots sonens försök inte bättre. Nu berättar Filip varför pappan vägrar ta sin medicin. Mediaprofilerna Filip Hammar, 48, och Fredrik Wikingsson, 50, har mötts av rungande positiva recensioner för sin dokumentärfilm Den sista resan som släpptes tidigare i år. I den får vi se duons försök att tända lågan i Filips pappa, Lars Hammar, 80, som sedan sin pension sakta men säkert kommit att bli ett med fåtöljen hemma. I filmen framgår att Lars syfte i livet var som lärare för sina högstadieelever, och när de inte längre fanns så kom depressionen som ett brev på posten. Så mår Lars Hammar idag, efter Den sista resan. Men i filmen ser det ut som att livslusten till slut faktiskt väckts, åtminstone tillfälligt, i Lars. När Hent stöter på Filip och Fredrik ute på lanseringseventet för streamingtjänsten Max, passar vi förstås på att fråga. Funkade det? Och hur mår Lars idag? Jag fick någon bild av honom igår och jag tyckte att han hade, som mamma sa, fått tillbaka färgen i ansiktet. Men alltså, det är som det är med det där. Just hans fysik kommer ju vara knackig, men det är ju om han kan bli lite gladare. Men det är en lång väg tror jag, svarar Filip till Hent. Det gick inte riktigt att göra en quick fix. Någon sådan har vi insett att det finns inte. Det var nog snarare en quick fix av mig i sådant fall. Filip Hammar, pappa gömmer sina mediciner. Äter han någon medicin, typ antidepressiva? Jo, det önskar jag att han gjorde, men de gömmer han när han får. Goda vännen och kollegan Fredrik hoppar in i samtalet. Han menar på att psykedeliska svampar kanske vore något för Lars. En metod som kommit att bli allt mer använd runt om i världen för att bekämpa svår psykisk ohälsa. Ännu är det dock olagligt i Sverige. Vi hoppas ju på mushroom legalisering för att motla ner i hans morgonfil, säger Fredrik. Vad som helst hade jag gjort, svarar Filip. Och det tar vi honom på orden med, det framgår inte minst i filmen. Faktum är att sin pappas åldrande varit ett känsligt ämne för Filip länge. Redan 2018 berättade Filip och Lars om det, när de besökte intervjuprogrammet Skavlan tillsammans. Det bör sägas att det här är mitt sätt att hantera, och det tror jag många känner igen sig i vad gäller föräldrar. För ibland så kan jag bli arg på pappa och hans hållning och säga. Nu reser du dig upp, för han får inte bli gammal. Men det handlar ju om min rädsla, den här skräcken jag känner för att du en dag inte finns. Och den yttrar sig i att jag blir irriterad, men jag älskar ju dig.